Hallå, där brast den. Tjo, det här är Sam Eve från Hafla-gruppen med Dina. Jag tänkte passa på att säga att jag verkligen diggar det Melika gör för svensk hiphop. Sättet hon uppmärksammar och lyfter upp allt i grundens värld. Det behövs verkligen för att hålla svensk hiphop i toppform. Hon är deep in the game också. Kom ihåg när hon var på en spelning jag hade 2001 och stod och hoppade där som en maniac. Jag tror hon har det i blodet. En riktigt skön tjej med stora ambitioner. Och jag önskar dig all lycka med ditt projekt. Jalla. What up, what up? KJ heter jag. Jobbar som musikproducent för State Crime Music Group i Göteborg. Jag vill bara säga tack till Melika för att man fick medverka med hennes dokumentär som kommer ut snart. Hot shit. Träffade henne förra sommaren. Sedan så gjorde hon en intervju med mig när jag var på Stockholm nyligen. Riktigt nice. Thank you, Melika. Halle, baby. State Crown tills vi hörde hans beats. Men det var annars bara du och Ali. Ja, det är bara jag, Ali och Sjön som Sjön är våran manager nu. Det var Ali och Sjön som köpte hela den här lokalen i början för 4 år sedan. Okej. Okay. Och sen hoppade jag in i bilden och sen satt vi och jobbade, så han var en ung talang som satt hemma och jobbade med hörlurar och vi hörde potential i hans beats, fast det lät inte så bra mixat eftersom han satt hemma i hörlurar, så vi tänkte ge honom chansen, så vi gav honom det där rummet. Sen han började leverera. Kolla hur mycket det står först. Ja, men jag har sagt till dig, jag låter dig. Men hur mycket står det? Det står typ 25-0. Men hur mycket står det? 1-0 till Kavar. Och sen stoppar vi och så öppnar vi igen när matchen är slut. Och det står 3-1 till där inte Kavar. Okej, okay, nu måste vi fokusera igen. Jag vet inte om du vill du filma reprisen. Snälla, filma reprisen. Alltså, du vet. Ja. En tjock, och sen en tjock, och sen en drach, och sen en bash. Gör det, du står ett. Det gör inte, det står inte det så länge till. Kolla in det här. Boom. Boom. Zoom. Zoom, va? Här kommer jag från. Alltså, du behövs inte filma hitåt, för det är över. 2-1. Det är slut. Aha, KJ. Du åt han, jag var... Ja, så jag käkar upp. Vad hände? Du fick lite sådär först i början. Jag säger till dig, jag gillar att låta folk glädja mig att nå cannibal style, som jag äter dem. Det var inte ens en tår, det var en hel fot. Kolla på det här. Alltså, vad fan är det här för någonting? Kolla, kolla. Ah, det är jag ont, jag det. Vad sa jag, 3-1? Jag vill inte komma, ah. Så jag är nervös. Det är 3-1 redan, det kan bli ännu mer. Nej, alltså okej, det blir löjligt. Det ska bli 4-1. Det är skrämmande. Never. Alhamdulillah till att jag lever och har 2 ben och synen kvar som tar mig framåt på nya äventyr var dag. Innan jag faller och ser mitt liv i revy är jag nöjd med mig själv när jag flyger till skyn. Varför bryr mig om den jag är dyr eller ny, vilka däck jag har på den bil som jag styr. Har levt för att berätta, kvar finns mina styng och hoppas att mina val en dag gör mig fri från min synd. Jag är byggd för att kriga längst ut där på fronten. Har vandrat för länge, nu känns det som det är för långt hem. Allting är omvänt, stopp, låt mig få starta om. Och mina döda vänner, det är klart att jag saknar dem. Men vi går vidare och lever som vi lär. Och jag har slutat se på tv för jag vet vad som finns där. Ända tills dagen är över och jag lägger huvudet på kudden. Och jag sluter mina ögon, har jag själv. Du vet inte, vi är alltid här. Sava på Kouji, Latons, Ambulans, Mr. Zemi, State Crown och KG. K Wonder, one time. Jag vill fråga dig. Hej. Lite frågor. Ja. Vi ska snacka om lite gammalt innan vi ska gå härifrån. Jag vet att du ska berätta lite om Special Blend-tiderna.
Om de tiderna? Ja, berätta lite hur det allt. Det var faktiskt underbara tider. Jag och Max Peasy, Tom som jag känner honom som, kan man säga i princip startade det hela, eller var i alla fall grundpelarna i det. Vi spelade fotboll tillsammans på ung, kanske när vi var, vad kan det ha varit, 14-15. Sen, han var ju jävligt insatt i rap och visade mig Wu-Tang och allt sånt shit. Så vi började med att uppträda i hans skola, i hans aula, på en skolavslutning. Då gjorde vi en remix på en Wu-Tang-låt som vi uppträdde, och så fick vi stående ovationer och folk skrek. Och den ruschen som gjorde att vi ville fortsätta spela och göra musik. Så vi gick vidare och gjorde egna låtar efter det. Tror jag, om jag inte har för mig, om jag har rätt, så skrev han texterna i början. Som jag rappade, han skickade dem till mig, så lärde jag mig dem och fortsatte köra. Sen när vi gick upp till första ring, andra ring, så träffade vi Matte som senare gick med i gruppen. Så hette vi Phone Origin, som senare bildades till Fjärde Världen. Och då hoppade jag ur. Jag för mig att jag inte filade riktigt. Min mode var mer Ken och förort, och deras var mer nyskapande metaforer och massor. Men körde du också på engelska då? Nej, jag började på engelska, så gick jag över till svenska, men jag hade inte samma stil. Jag tänkte att jag gör min egen grej och är med på featurings på deras grejer. Och sen alla mina featurings råkar bli singlar som de valde ut, så jag var med på Riktiga Proffs, Här i vårt kvarter, Upp med garden. Jag var med på de grejerna som blev stort, och så följde jag med och turnerade och sådär. Så ja, det var jävligt kul. Jag fick följa med Fjärde Världen, Fatter, Ryzen och Fille på den tiden när svensk hiphop var, du vet, började bli riktigt stort efter Latin Kings och sådär. Och sen, men jag var fortfarande för mycket förort på det sättet. Jag drog mig mer åt Ken. Sen efter så träffade jag Ken efter ett tag och började turnera runt med honom och köra min stil därifrån. Sen träffade jag Ali 2003 och sen fortsatte det åt det hållet. Men tiden med Fjärde Världen, Fattare och Special Blend-tiden är oförglömlig. Det var en av mina bästa dagar. Alltså. Förutom... Har du något roligt minne du kan dela med dig? Wow, det finns massor med det som poppar upp nu är... Wow, den är för snuskig, mannen. Det är inget problem. Men berätta någonting roligt som ni gjorde, som du kan dela med dig liksom. Vi var och spelade ute i, nu kommer jag inte ihåg vart det var, men det var en sån festivalgrej. Så var Ison och Fille, de hade precis kört på scenen och vi var kvar i logen. Så vet inte om det var jag eller om det var någon annan som tog fram en kopp och sket i koppen, så det såg ut som en blomma och la den i deras loge. När de kom in så låg det en sån böjd korv där i en liten vit sån där kaffekopp. Det luktade skit. Sen gick upp på scenen därefter och dog av garv. Tråkig humor man hade på den tiden. Det fanns ingen toalett heller. Jag kommer inte ihåg. Alltså. Jag svettas lite för mycket för att säga att det var jag. Oh my god. Ungdomsåren, alltså. Jag svär, man gjorde sjuka grejer. Alltså. Vilket. Men gud. Hej allihopa. Det här är en resa genom hiphop Sverige. Och det här är dag 3. Jag känner mig redan slut. Jag undrar bara hur Melinda känner sig. För hon inte kör och filmar. Och hon bara... gör allt just nu. Vi befinner oss just nu i en studio i Gamlestad, om det är så det heter, tror jag. Ja, någonting sånt. Jag säger Gamlestad, stan, men det kanske inte är Gamlestad. Ligger någonstans nära centralt i Göteborg. Nu ska vi faktiskt göra en intervju med Flame. Så det ska bli jättekul. Så nu tänkte vi se... vad Flame gör, för han jobbar ju jävligt mycket med musik och har gjort det ett bra tag. Mannen bakom Flame, det är Abbi Tsegay. En 27-årig kille från Etiopien som kämpat ganska mycket för att hålla faktiskt hiphopen i liv i Göteborg. Och jobbar för Medborgarskolan, vilket har gett mig en chans att hjälpa väldigt mycket ungdomar. Jag menar, jag gick till Arbetsförmedlingen och fick höra att musik inte är jobb. Och jag har jobbat med det i 4 år. Jag letar fortfarande efter den kärringen. Men ja. Jag vet att jag på något sätt är en stor del av. Kanske inte hiphop Sverige, men hiphop Göteborg. Tror du det är många från Göteborg som tycker det också? Ja. Annars är det något fel på dem. Okej. Okay. Men börja hur karriären började liksom. Karriären började med att jag samlades. Typ drogs ihop.
var när vi var yngre så var det mer, du vet, man ville ju vara som gäng. Man ville vara med som gäng. Jag var med ett gäng med massa barndomskompisar. Och sen så slutade det med typ, ju mer det är med tiden, jag menar, det är inte så många som kan hålla på med musiken i Sverige. Sen med tiden så är det typ, antingen har det blivit problem eller så har de själva fått problem och lagt av med musiken. Och nu är jag ändå, jag har kontakt med majoriteten av dem, men jag beslutade mig för typ några år sedan att jag är starkast när jag är själv. För inte för att vara kaxig, men jag har en disciplin som är lite, det passar inte. Till exempel när jag jobbade i en grupp så slutade det med att jag gjorde ganska mycket själv. Eller jag blir lätt, jag kan lämna ansvar till någon och så blir jag, hur jag vill döda den personen om inte det blir gjort. Det kan vara så, och så var det typ jag bad han bara flytta en penna. Men jag tror på att man kan vara stark själv, men jag är inte egoistisk eftersom, som sagt, jag har väldigt mycket rappers och väldigt mycket folk som ändå hjälper mig. Men det är det. Det har varit en berg- och dalbana. Och vart är du nu någonstans liksom? Nu är jag väldigt säker på mig själv, både som människa och artist. Kunde inte jag faktiskt säga för ett år sedan. Känner att jag har verkligen riktigt, riktigt bra spår när det gäller musiken. Och jag har väldigt mycket vettigt att säga. Samtidigt som jag inte är rädd för att... Förr i tiden så var jag väldigt... Jag var för hiphop. Men du vet, industrin som den är, man måste våga skoja till det också. Bjuda på sig själv. För dig, vad är svensk hiphop? Svensk hiphop, det är klart som fan att jag är svensk hiphop. Men jag rappar inte på svenska. Så varför skulle inte jag kunna vara svensk hiphop? Svensk hiphop är alla som är i Sverige. Namnet säger sig själv. Jag kan inte vara i USA och säga att jag är en svensk. Jag håller på med svensk hiphop och sen så kör jag på engelska. Men här, bara för att det handlar om en bekväm, hur bekväm du är med språket. Jag menar, när jag är inte i båset så är jag fortfarande i Sverige. När jag går ut och hjälper de här ungdomarna som jag pratar om, då är det fortfarande på svenska jag snackar. Det spelar ingen roll vad de skriver och det är ändå svensk hiphop jag vill utveckla. Så ett definitivt ja, jag är svensk hiphop. Okej, okay. Då får vi en annan fråga där. Och den frågan är, när kan man kalla sig för artist? Det är sagt så här, att man ska ge typ, det är till och med, jag läste det och så såg jag det på en serie, att om du performat det du ska göra och fått betalt för en massa, en publik, då är det officiellt, då kan du kalla dig artist i det du gör. Så jag antar att jag håller med dig där. För att jag tycker också att, speciellt nu när, du vet, alla kan blogga, alla kan säga sitt. Jag menar, alla kan inte gå runt och säga jag är artist. Då försvinner charmen med att vara artist. Jag vill inte vara artist om typ, jag vet att någon sitter bara på sin röv och jag vet hur lat han är. Jag vaknar upp och försöker, du vet, grinda på mitt sätt. Det ska inte vara lätt att säga att du är artist. Så du måste få betalt och uppträda typ några gånger för en publik. Originellt säger de bara en gång, men jag säger några gånger för en publik. Men är du en artist då? Ja. Jag har jobbat med musik i 4 år. Jag får betalt för det jag gör, så vad ska jag kalla mig själv? Om du hittar ett bättre namn, maila in det. Vill du bli en svensk hiphop-legend? Säg, ska du bli en svensk hiphop-legend? Du kan göra några hits tills du ser att du är känd. Men kommer du bli en svensk hiphop-legend? Men, för du kommer få jobba hårt på det. Blod, svett, tårar, kämpa många år på det. Stå emot hat och smärta när de slår på dig.